det är måndag. Det är semester. Jag är ute på en liten solorepa. Och testar ett litet nytt riggtrim här. Och det är Stig Helmer som styr. Jag har passerat Gideborg och har Bullerö upp här till vänster. Och Hallskär rakt fram. Ganska knepiga vindar, vridigt som fasen. Så det är svårt att dra några slutsatser på vinklarna här. Men jag tänkte att jag ska ge mig ut lite på havet och hoppas att det är lite stabilare vindar ute. Riktigt härlig dag i alla fall. Har vi Bullerön här då. Ska se om jag vågar mig igenom här framme. Det är ganska smalt. Eller om man ska ta en sydligare väg. Jag har satt mig. Tänkte ändå dra mig lite söderut sen. Otroligt fina klippor här. Strax söder om Bullerön. Det vindskryssar. Ja, då har vi Bullerös norra udde här.